Jo, det som är kul med den här vinen är att det är ett samarbete med Leo Vegas. Så ni som är mindre än 18 kan spola förbi tills videon börjar. Det här är alltså bara för er som är 18 plus det här. Precis som jag, Svanis och Olle Games, Olle McDulli, ni vet Olle. Vi har fått chansen att åka på Sverigematchen på Friends Arena och Sverigematchen i Milano tillsammans med Leo Vegas. Och det är sjukt, sjukt kul. Vi kommer testa på att använda deras app under matchen och sånt här. Och ni kan definitivt också ta och göra det. Så finns en länk i beskrivningen till deras kampanj för VM-playoffen i beskrivningen. Och tydligen så har de boostat upp att det är 20 gånger pengarna på Sverige på Friends Arena första mötet att Sverige kommer att vinna. Så ni som är 18 plus, ni som tycker att det är kul att betta och allt sånt där och spela lite på enkelt på matcher, jag gör det då och då för att det är en rolig grej och liksom man har någonting att spela för liksom. Men spela med måttliga mängder och allt sånt där som jag gör. Ni vill vara som mig eller jag vet inte. Miss länk och skriv till deras kampanj och allt sånt där. Det är skitnice. Nu kollar vi videon när jag möter Svanis i en skön liten challenge. 3, 2, 1. Välkommen tillbaka till en rör på kanalen. Idag är jag här med Svanis mamman. Han och jag kommer ha det så underbart på Friends Arena och i Milano när vi kommer kolla på Sverige och Italien. Visst kommer vi ha det Svanis? Ja, alltså det kommer bli så jävla kul. Vi ska alltså till San Siro. Det kommer bli så jävla sjukt och lyfta fram Sverige med en vlogg. Ja, det kommer vara nice. Så ni kommer få hänga med oss i två olika vloggar på båda kanalerna och sånt där. Och det kommer vara så sjukt kul. Och gå runt på Milanos gator tillsammans med Svanis och Ole, ja. Liksom. Det kommer bli awesome. Camp Sweden liksom, checka läget där och det kommer bli så, så nice. Men idag så tänkte jag att vi ska köra lite draftutmaningar. Vi har exakt likadan draftutmaning på Svanis kanal, fast vi körde olika drafts såklart. Jaja. Men det vi ska ta och göra är att vi ska köra bäst av 3 drafts. Men i de här utmaningarna ska vi ta så många svenska och italienska spelare som möjligt. Och den som får flest kommer alltså vinna och det är bäst av 3. Precis, men nu är det fan dags att komma in i känslan också här, för vi ska ju ändå lyfta Sverige till VM tycker jag. Så att nu ska vi dra in här, dra in Zlatan, in med lite Forsberg och lite svenskt blod också. Och just därför kör vi 2 poäng per svensk spelare också. Ja fan, det kör vi. Men vi drar in i draften helt enkelt. Ja, då kör vi. 3, 2, 1, let's go. Wow. Så det är alltså bäst av 3. Kemin och allt sånt där, det är skitsamma. Nu är det bara svenska och italienska spelare. Det är bara att köra, det spelar ingen roll hur bra lag det blir. Åh, jag får faktiskt lagkapten nu i italiensk. Det jag tror du fick Zlatan alltså. Det är alltså Bonucci vi kör på där. Okej, okej. Okay. Yes! En italiensk... för fan, Jaccherini, jag kan inte prata. Ja, men då är det 1-1 alltså. 1-1. 1-1. Nu känner jag, nu är på hugget här alltså. Ja, på hugget här. Vi kör på... Ja, kom igen. Zecco. Okej, okay, yes! Paroli, jag leder! 2-1. Alltså, 2-1 nu. Parolo. Parolo. Kom igen, svensk nu. Jag måste få 2 pinnar här känns det som. Nej, fan. Okej. Okay. Oh! Det går undan. Albin där. Ekdal. Nej. 2 poäng. Albin Ekdal. Oh, boom. 3-2 till dig nu alltså. Ja, 3-2 till mig. Det är 2 poäng för Ekdal. Göta alltså. Första svensken. Det drar jag alltså. Kom igen. Nej. Jag tar min högerback nu. Kom igen. Ja, jag tar vänsterback. Yes, Florenzi. Oh, Sanetti jag väljer också. Men Florenzi ger mig 3-3 sorry nu. 3-3 alltså. 3-3. Det är jämnt. Min målvakt där. Mirante 4-3 till mig. Nej. Yes. Kom igen nu. Det här nu. Älskar vi. vi börjar på reserverna nu. Insigne. Okay. Riktigt gött alltså. Okej. Okay. Nu står det 4-4 alltså. 4-4, det här blir en jämn historia då, tror jag. Oj, Henke Larsson ikon. Wow. Nej, fan vad nice. Det är häftigt faktiskt. Det är ju svensk. Ja, det är ju svensk såklart. Ja, jag glömde bort det. Du bara... 2, 3, 4, 5, 6 spelare. Eller 6 poäng. Och det är ju fan Henke Larsson, ja. Henke Larsson. 2 poäng för Henke, alltså. Jädrar. Ja, jag glömde bort det helt, alltså. Nej, nu går det inte bra för mig. Yes, här. Insigne. 7 poäng. Hur mycket har vi nu? Jag har 1, 2, 3, 4. Jag har 4 poäng, alltså. Och då gör ju, vet du, Ekdal 2 poäng av dem. Ja. Nej, det här känns ju inte så... Jag har 7 poäng och 6 spelare kvar, alltså. Ja, nu måste jag plocka lite spelare här alltså. Annars ser det tomt ut för mig. Nej, nu har det gått Conti. Sekt alltså. Conti, där har vi en. Nu har vi 4 spelare kvar och vi måste få in något bra här nu.
Det är Bailey. Yes, Haletta, 8 spelare. Och, alltså jag tror det är kört för mig nu. Ja, det är poäng. Kört för mig. Jag har 2 spelare kvar och jag tror du har vunnit nu faktiskt. Ja. Astori, 9 poäng. Du har vunnit. Kan vi målvakten? Ja, fick inte ett skit efter det alltså. Yes, Perin, 10 poäng. Wow. Jädra, 10 poäng alltså. 10 poäng, jag vinner alltså ganska stort. Ja, alltså. Jag vet inte hur mycket jag fick 1, 2, 3, 4, 5. Jag fick bara 5 poäng, du var med dubbelt så mycket alltså. Åh jävlar, du är helt klar nu alltså. Mm, jag är helt klar. Jag ska lägga in alla med italienska så att det inte blir fel, så att man ser liksom. Jag gör det bara nu för att jag ska kunna dubbelkolla. Ja, okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Henke Larsson, 2 stycken. Så 10 poäng alltså, wow! Jädrar alltså! Grattis Jonkan, grattis. Ja men tack så mycket, så 1-0 till mig. Precis, men nu är det comeback så ja, vi drar in den va? Det gör vi, drar in i nästa draft nu. Ska vi se om det blir lite mer svenska den här gången också? Ja, det har varit kul att få ännu mer svenskt blod här. Mm. Men jag har fortfarande inte fått den enda kapten som är svensk eller italiensk. Nej, men det fick jag förut faktiskt, men det lyfte mig inte framåt, kan vi säga. Nej. Nu kör vi nu. Zlatan! Nej! 2 poäng direkt alltså. Aj, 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 aj. Insigne, okej. Okay. 1 poäng i alla fall. 1 poäng. Okej. Du gör comebacken där alltså. Ja, alltså nu måste jag ju faktiskt ta vinna här, för om jag förlorar här så vinner ju Jonkan hela den här challengen. Det. Så nu är det fan dags. Exakt. Nu måste jag prestera här. Silver, yes, en italienare. Nej. Härligt, 3 poäng. Vi drar ifrån. Vitryss fick jag nu alltså. Nu fick jag en italiensk i alla fall. 2 stycken har jag nu. 2 poäng har jag. Okej. Måste... Jag känner att det är inte med mig just nu alltså. Det är inte med mig här alltså. Jonkan. Säg inte det. Kolla bänken sen alltså. Den kan vara giftiga. Barzagli i alla fall. 3 poäng har jag nu. Nu är det lika, va? 3-3 alltså. Nu är det lika. 3-3. Det är matchen. Chiellini! 4-3. Nej, nu leder du. Ja, jag har tagit min startelva, jag har bara 3 poäng. Nu leder jag. Okej. Okay. Då är det dags för reserverna här nu. Fan. Jag kör också reserverna. Kom igen, 3-3. Kom igen, jag har inte fått en italienare på länge alltså. Alltså det är fina kort man får upp ibland, men det är som det är. Fan alltså. Ja, ja. Kom igen. Det är Silvestri. Nej. Ja, 4-3. Nej, 5-3 för jag har nu. 5-3 till och med. Ja, jag tror det. Jag kan checka det. Åh, jag sjunger. Alltså jag hamnar så långt bak alltså. Jag har mina avbytare kvar nu bara. Nej, jag får inte vänta. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, 5 har jag. 5 har jag. Har du bara 3 avbytare kvar? Nej, jag har hela bänken kvar. Ja, bra. Med avbytare eller vad fan det är. Ja. 5 spelare kvar. Har du 3 poäng alltså? Ja, exakt. 3 poäng. Jag har 5. Men alltså Zlatan, du har så bara... Yes! Kandreva, 4 poäng. Aj, kom igen nu. 2 italienare och en Zlatan. Alltså, du har inte haft tur den här gången. Absolut inte. Forsberg! Nej! Nej! Vad ligger jag på då? 4, 5, 6 poäng. 2 svenskar i samma drag. Det är sjukt. Jag måste... Yes! De Rossi! 6-6. Det där är viktigt. Ja, jag har 2 spelare kvar. Men du har ändå 2 svenskar. Alltså, jädrar alltså. Hur många spelare är kvar? Jag har 2 spelare kvar alltså. Vänta med det sista. Jag har min målvakt kvar. Ja. Okej, det står 6-6 och vi har 1 kvar nu. Har du också bara 1 kvar? Ja. Jag måste ta den här nu. Men ska vi göra en grej då? Mm. Eller ska vi avgöra på det sättet? Men jag tänkte det, innan vi tar spelarna, ska vi ta typ den som har mest specialkort vinner. Om det blir oavgjort. Mm. Eller ska vi ta den som får flest italienska tränare? Ja, men så vi kan köra specialkort kanske, fast det tänkte jag inte på innan. Nej, det gjorde inte jag heller, det är det som är så. Ja, men okej, okay, så kan vi göra, Absolut. Så sista spelaren, det kan avgöras här också, såklart. Ja. Du får äran att räkna ner, kom igen som vanligt. Okej. 3, 2, 1, tryck! Kom igen. Buffon. Ja! Yes! Nej! Fick du också Buffon? Nej, jag fick Viviano. jag fick Buffon! Det är så exakt. Vad sjukt. Vad har vi gjort? Vad händer nu då, Jonkan? Ska vi köra med specialkort? Ja, men jag tycker det. Okej, okay, jag kan säga så här, jag har inte många specialkort alls. Nej. Jag har 4 stycken. Jag har också 4 stycken. Nej. Jo. Det var sjukt. Jag har Okej, okay, har du tagit tränare? Vad sa du?
Har du tagit tränare? Nej. Ska vi ta den som får mest svenska och italienska tränare vinner? Okej, okay. Okej, okay, vi kör. Och svenska tränaren ger ett poäng och italienska ett poäng. Ja, absolut, okej. Okay. Jag tar tränaren på 3, 2, 1, kör. Kom igen. Nej. Två stycken italienska. Jag fick inte någon. Yes! Du vinner alltså, vi kliver in i en sista avgörande draft. Avgörande draft nu, fan vad kul. Ah, den var bra, det var bra. Nu kör jag fan, okej, okay, jag tar 5-2-2-1 kör jag fan. Jag kör någonting helt annorlunda. Ja, jag kör också en som jag inte har tagit tror jag. I alla fall, det är 3-4-1-2. Jag får inte en enda jävla fan. Bra kapten någon gång. Nej. Fan alltså. Nej, två stycken spelare här och inte något jag vill ha alls faktiskt. Det är lite synd. Jag har tagit 3 spelare och inte en enda italienska alltså. Nej, åh Ronaldinho. Åh. Det kortet där är så nice alltså. Jädrar alltså. Ja, alltså jag känner på mig just nu. Det här är min femte spelare. Det är ingen italienare, nej. Men jag kommer fan inte vinna den här. Du tar hem där. Nej, men jag har inte fått något heller. Och nu är det min femte spelare här. Och nej, får inte någon där heller. Inte du heller, alltså det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Det har inte börjat bra detta alltså. Fan. Det är bröjd alltså. Ja, det är fina kort jag får, men det är liksom inget jag vill ha egentligen. Åh, oh, Parolo! Första italienska nu då. 1-0 till dig. 1-0 till dig. Åh, Serbi! 1-1. Nej, det är nu alla ketchup-effekter. Nu kommer allting. Nej, högerbacken. Nej, det blev ingenting. Nej. Åh, okay, målvakten nu då. Yes! Consigli! Ajaj, Barzagli! Gött! Åh, det bara kommer comeback på comeback. 2-2. Berardi! 3-2. Åh, du får det nu, det är sjukt. Nej, jag fick inte. Nej. Kom igen nu då. Alltså fan, du leder 3-2 va? 3-2. Oh, yes. Yes, Giovinco. Nej, Giovinco. Jag fick någon som heter Cigarini eller någonting. Jag vet inte vem det är, men han ser nice ut. Men 4-3. Ja, 4-3 är det. Åh, oh, det är fin spelare, men det är inget. Ja, alla avbytare kommer nu. Det är alltså 7 spelare. Har du det? Jag, och 4-3 står det. Jag snart det. Men stanna upp vid en kvar om det är lite spännande tycker jag ändå. Hazard! Yes, jag fick precis en insigne. Nej. 5-3! Härligt! Nej! Det ser ut som att du tar detta, Jonkan. Belotti! 6-3! 6-3. Okej, jag måste fan komma igång nu. Nu kommer svenska spelare, kom igen. Lite comeback här nu. 7-3 på Bonaventura, vad är det som händer nu alltså? Nu måste jag få alla här för att ta det till en förlängning ens. Kom igen. Ja. Nej! Men jo, jag kan, yes, jag kan få svenska spelare dock. Ja, ah, just det kan du verkligen så få. Vi får inte jag har 3 spelare kvar. Jag har 3 spelare kvar. Ja, ah, jag får ingen där. Näst sista. Kom igen. Det är kört. Nej. Det är kört. Om vi målvakt. Är det kört för dig alltså? Nej, det är nog kört för mig alltså. Jävlar vad dåligt alltså. Jag får fan ingenting. Jag kom igång där med 3 italienare på rad. Jag fick ingenting. Hur många fick du totalt då? Jag fick 1, 2, 3. Wow, jag fick 7 stycken alltså. 7-3, det är utklassning i sista omgången. Fan. Men ja, jag vinner alltså. Fan vad härligt. Ja, grattis Jonkepojk. Ja men tack så hemskt mycket. Och jag vill att tittarna ska veta att vi gjorde en exakt likadan video på Svanis kanal. Vann Svanis där, eller vann jag? In och kolla, det finns länk i beskrivningen både till kanalen och till videon. Och ja, Svanis, tack för en god match. Ja, tack själv Jonkan. Det var kul att vara här alltså. Det är kul att vara på din kanal alltså. Men det är kul att ha dig här också. Så kommer det bli mycket mer fetare saker när vi kör vloggar tillsammans som ni kommer se på den här kanalen och på Svanis kanal. Ja precis, det blir alltså matchen, alltså båda matcherna, VM-playoffet. Vi ska ta Sverige till VM. Vi ska ta Sverige till VM. Då det finns en länk i beskrivningen till Leo Vegas och länk i beskrivningen till Svanis och sånt där. Och annars var det så jättebra, så kommer en ny video imorgon också. Ni är bäst, ni får så bra, så hörs vi sen. Hej! Hej! Falling down.